Tja allihopa och god morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Det är 8 augusti, klockan är 4:15 och det är dags för mig att gå upp, äta frukost innan gymmet, så nu kör vi. Och självklart, det har vi 2 stycken som ni ser som vill ha sin frukost, så vi måste ge dem det. Maten serverar jag till katterna och nu ska jag ha mitt. Och frukosten till mig blir jordnötsmackor, ripped hardcore-kapsel och PVO. Nu off to the gym. Åh, man är så trött. Nej, inte så trött. Dödstrött är man. Vad är det med dig? Är du sur? Nej, dödstrött sa jag. Nu pumpar vi ben. Nu är benen som spaghetti. Ja, jag lovar det. Det känns ordentligt alltså. Trots att jag inte maxade, men jag är riktigt nöjd. Nu är man på väg hem i alla fall. Jag ska ta en dusch, sen ska jag trycka in min frukost och sen blir det ner till jobbet. Vardagliga rutiner med andra ord. So, let's switch for that. Och nu är dags för en dusch. Oh shit! Cut! Förlåt så mycket om ursäkt, kära tittare. Jag kunde inte hålla mig. Nu ska jag i alla fall trycka in med min frukost och sen blir det ner till jobbet, arbeta 8-4 och sen blir det hem och se vad det är som händer under dagen. På väg ner till jobbet. Under tiden så kan ni adda mig på sociala medier, både på Instagram och Snapchat. Och texten ser ni här. Ser ni den? Eller ser ni den inte? Eller är ni närsynta? Jo, kom igen, ni ser den. Adda! Det är alltid kul. Så kan ni följa mig lite under vardagen. Nu är det sommar, nu är det sol och jag är på väg ner till jobbet. Dags att arbeta. Så nu hoppar vi fram till 16:00. Ser ni klockan eller? Och jag som sa att jag skulle sluta 4 idag. I don't think so. Det vart rally tisdag idag med andra ord. Och ni kanske undrar varför det heter just rally. Jo, vi brukar kalla det när vi får upp all post inför morgondagen och sen övriga uppgifter är klara innan schemat är slut. Då får man gå hem tidigare. Och det är det som kallas för rallydag. Och när jag ändå gick förbi centrum så passade jag på att handla lite. Ja, lite smått som jag inte hade i skafferiet. Men som du ser, nu är jag hemma. Och sen blir det softa. Alltså det finns inget bättre än att komma hem till det här. Alltså solen skiner, vardagskläderna är på och katterna älskar det här med. Så det är inget tvivel om att det här kan vara det bästa som finns när man kommer hem från jobbet. Hur som helst, jag tänkte chilla här lite på balkongen medan solen ligger på. Och väl efter det så tänkte jag chilla lite inomhus fram till kvällen när det är dags att äta. Så vi sveper till det. Äntligen dags för middag och det kommer att bli nudlar med smak av kyckling. Extremt gott. Alltså kolla in det här. Det ser ju precis ut som Justin Timberlakes 90-talsfrilla. Ja, man kan ju undra om det var från nudlarna han fick sin inspiration. You never know. Hur som helst, jag ska koka upp vattnet, slänga in nudlarna, koka lite och sen är det klart. Och under tiden medan vattnet kokar upp så kan jag berätta lite grann om vad som hände igår. Det var den värsta måndagen jag varit med om på länge. Det första var att semestern var slut och man var tillbaka på jobbet. Sen hade några snorungar försökt sno soppa från min bil. Och sist men inte minst att Malmö FF ska ha den där turen att göra mål när det bara är 30 sekunder kvar. Ja, seriöst, den gårdagen måndagen alltså, den sög. Och idag har det inte varit någonting värre än vad det var igår. Så thank God. Och medan man äter så kommer jag precis på att det är 6 månader kvar. Ja, 6 månader till vad då tänker ni? Jo, jag fyllde 30 då. Ja, det kanske inte var så speciellt att veta. Men nu vet ni det. Och nu tänkte jag faktiskt avrunda den här vloggen för att, alltså, det har inte hänt så mycket särskilt idag. Och man har inte så mycket att göra om dagarna när man kommer hem utan man bara chillar och det finns inte så mycket att hitta på så... Det har varit ganska segt att vlogga idag för er. Men jag hoppas att ni har tyckt den här vloggen har varit riktigt bra ändå. Trots att den inte har varit så lång. Jag vill tacka er jättemycket att ni vill följa mig på den här vloggen. Så glöm nu inte att gilla, dela, prenumerera. Kommentera här nere för precis vad ni vill. Och ställ gärna frågor så ska jag såklart svara på dem. Så får ni ha det så bra så länge så syns vi nästa inlägg. Tja allihopa!